Nu ska vi gå över till MS och hälsa Ingrid Kockum välkommen på scenen, professor i genetisk epidemiologi vid Karolinska institutet. Tack så mycket. Välkommen. Ja, MS är en sjukdom som vi känner till bättre än neurocovid, men berätta ändå lite, en introduktion till. Så multipel skleros är en kronisk neurologisk sjukdom som är autoimmun, så att det är nervsystemet som har attackerat vissa proteiner, strukturer i nervcellerna. Man kan tänka det som en elektrisk sladd och då som är nerven som transmitterar signaler. Och runt den här sladden har vi ju plast så att vi inte ska få elektriska stötar när vi tar på sladden. Det är likadant med nervcellerna. Det finns struktur som heter myelin som är runt nervcellen. Och det är det som attackeras när man har multipel skleros. Och det kan leda till väldigt många olika symptom. De flesta patienter klagar över att de är trötta, fatig, att de inte orkar arbeta. Därför de har det bekymret. Ett av de tidigare andra symptomen är att man har problem med synen. Men det som kanske de flesta känner igen är att man har problem med att gå, att man snubblar också. Det finns många fler symptom, men det är några. Mm. Och du tittar på generna kring MS. Ja. Mm. Kan du berätta om ditt forskningsprojekt? Det forskningsprojektet som Hjärnfonden har stött nu, det är, då tittar vi på vilka gener som styr svårighetsgraden av MS. Så inte risken att få MS, utan det är skillnad mellan patienter hur snabbt man blir sämre om man inte behandlar sjukdomen. Och då försöker vi ta reda på vilka gener som styr och vilka biologiska processer som är involverade. Mm. Och sen tittar vi också på biomarkörer som vi precis pratade om. Just det, liknande metoder. Både brain scans och genanalys då? Nej, det är inte brain scans, utan det är mätning av proteinnivåer i blod. Ja. Som vi håller på med. Fick vi det rätt? Ja. Ja, fast vi utnyttjar hjärnscans också i, för att den här svårighetsgraden av MS den kan mätas på så väldigt många olika sätt. Och ett sätt att mäta det är hur många R man har i hjärnan. Och det ser man ju med MRI. Det har hänt jättemycket inom genetisk teknologi och forskning på sistone. Hur har det påverkat MS-fältet? Det har påverkat en hel del. Det går ju mycket lättare att bestämma den genetiska variationen hos en människa än vad det gjorde förr. Det är mycket billigare. Och därför har vi kunnat studera väldigt många fler patienter och kontroller om man tittar på risk. Om man tittar på svårighetsgradbara patienter. Vilket behövs, för att när man tittar över hela genomet så är det ju otroligt många olika varianter man tittar på. Då måste man korrigera för alla de där jämförelserna man gör i statistiken. Och då behöver man många för individer för att kunna komma upp i signifikans. Ja, och inom genetik då är det liksom, man talar väl inte så mycket om enskilda gener längre, eller gör man det just inom MS? Annars är det ju sådana här stora risk, liksom spektran av gener som ja, man talar om. Precis, när det gäller om vi pratar om risk för MS, som jag också håller på med, ja. Så finns det 230 olika varianter på gener, eller på varianter på DNA-sekvensen som leder till ökad risk. Mm. Och då är det ju inte så att en patient trillar dit för att den har en utav dem, utan man trillar dit för att man råkar ha många i kombination. Mm. Och vi, de flesta som inte har MS, går också runt med väldigt många utav de varianterna. Mm. Och det är, vi tror att det är inte bara genetik, utan det är även livsstilsexponeringar som påverkar i kombination med generna. Vad är det som påverkar, vad ökar risken om man nu har en genetisk risk? Så för risk för MS så påverkar rökning, att ha högt BMI tidigt i livet, alltså under tonåren, att jobba nattskiftarbete, att ha blivit slagen i huvudet, men även vissa virussjukdomar, inte covid just, men EBV som är en virus som i och för sig de flesta av oss har fått. Mm. Men det verkar som man måste ha blivit exponerad för den för att kunna få MS. Mm. Men nu tittar du på svårighetsgraden av MS och genetiken där. Finns det miljöfaktorer där också? Mm. Inte så många som vi känner till än. Det är en annan grej som vi faktiskt försöker svara på också. Men rökning verkar vara en faktor som påverkar. Så att ju mer man röker desto svårare MS får man. Och
man till och med har ökad risk att utveckla antikroppar mot en del av läkemedlen mot MS om man röker. Mm. Men kan du berätta mer så här konkret om de här studierna som du gör nu som är finansierade av Hjärnfonden? Så när det gäller risk eller genpolymorfiner som påverkar svårighetsgrad av MS så gör vi det genom att utnyttja ett fantastiskt resurs som finns i Sverige och det är det svenska MS-registret. Så att vi kan identifiera väldigt många patienter och vi kan följa dem kliniskt via det här registret. Vilket gör att vi har en fantastisk population att titta på. Och då mäter vi svårighetsgrad på väldigt många olika sätt. Och en hel del av dem är patienter som själva har rapporterat hur de mår vid olika tidpunkter i livet. Och så tar vi ett blodprov och så bestämmer vi genpolymorfierna i de här blodproven. Hur många patienter är med, sa du det? Så från i den studien som vi bedriver här i Sverige så är det ungefär 17 000 patienter. Och då ska ni tänka att i Sverige finns det ungefär 20 000 patienter. Så vi har lyckats få in prover på väldigt många. Och det räcker inte, utan vi samarbetar med andra forskargrupper i resten av världen för att få till tillräckligt stora populationer. Ja, okej. Okay. Så det är liksom tvärs emot. Ja, det var fler än, neurocovid. Ja, ja, precis. Ja, det var det. Mm. Ja, och hur ser det liksom, hur ska det här leda fram till patienterna att hjälpa dem till en behandling? Så vi hoppas ju att vi ska kunna hitta gener som påverkar svårighetsgraden och därmed lära oss mer av vilka biologiska processer som leder till sjukdomen och då kunna utveckla läkemedel som kan användas i de senare fasen av multipel skleros. För det finns många läkemedel nu som fungerar i tidig MS som bromsar sjukdomen, men inte den botar inte sjukdomen. Men det finns egentligen ingen effektiv behandling som fungerar mot slutet när man har kommit in i en fas då man blir gradvis sämre hela tiden. Och där hoppas vi att vi kan komma fram till någonting. Mm. Men det är ju på väldigt lång sikt. Ja, hur lång sikt är lång sikt? Ja, det är ju väldigt svårt att säga. Ja. 5 år, 10 år, 3 år? Alltså, jag ska säga att förra veckan så tittade vi på i de här samarbeten med internationella forskare så tittade vi på, hittade vi faktiskt den första genen som är signifikant associerad till svårighetsgrad av MS. Så det har ingen gjort tidigare i världen. Nej. Så det är ju ett steg fram. Ja. Men då ska man ju sen begripa vad den genen gör. Och just den genen visste vi inte så mycket om. Så att där har vi mycket att göra. Och sen måste man ju även engagera ett läkemedelsbolag som är beredd att börja utveckla någon form av behandling när man väl har förstått vilka molekyler som är påverkade. Det låter ju lukrativt för läkemedelsbolagen. Ja. Eller? Därför kommer jag inte berätta vad genen heter. Okej. Tänkte att jag skulle få ett skop här. Nej, sorry. Men du pratar om internationella samarbeten. Du är koordinator för ett internationellt konsortium, Multipel MS, startat 2017 med 21 samarbetspartners har jag skrivit upp här i både Europa och USA. Berätta om det här. Vad är... Det är delvis där som det här projektet kommer in. Jo, då är, i EU så är det ofta så att man, när man söker bidrag så behöver man ha ett nätverk av forskare som arbetar tillsammans för att lösa ett bekymmer. Och då har vi satt ihop ett lag av forskare som MS-forskare men även en del som höll på med helt andra ämnesområden tidigare där vi behövde specifik kompetens och läkemedelsbolag och en del små biotechbolag också. Och vad vi försöker adressera i det projektet är att just den här skillnaden mellan patienter, att en del patienter de har en ganska så lätt sjukdom och det händer inte så mycket över tid medan andra har väldigt snabbt förlopp och behöver mer aggressiv behandling. Och vår frågeställning är hur kan vi identifiera patienterna, skilja upp dem så att vi ger den aggressiva behandlingen till de som faktiskt behöver det och inte till de som kanske inte behöver det. Därför de aggressiva behandlingarna är också förenade med biverkningar som man ju inte vill ge till patienter som inte skulle behöva utsättas för. Nej, vad är det för biverkningar? Det är bland annat en virus infektion som infekterar hjärnan och då förstör hjärnan. Den är ganska ovanlig, men den förekommer när man ger immunosuppressiv behandling. Bland annat ett läkemedel som heter Tysabri. Okay. När det gäller MS. Men det är inte bara det läkemedlet. Men du, hur kom du in på MS-forskning?
Ja, det var egentligen en slump. Som så ofta i livet. Ja, precis. Jag började med att forska om typ 1-diabetes. Så när jag hade gått ut min grundutbildning så hade jag en klasskompis från gymnasiet som hade typ 1-diabetes. Och min mamma var barnläkare, så då började jag med det. Mm. Men sen efter ett antal år när jag hade hållit på och disputerat och postdoc och hade egen forskargrupp, så tog anslagen slut. Jag lyckades inte få in mer pengar, och då fanns det en annan forskare på vår på Centrum för molekylär medicin där jag jobbade, Thomas Olsson, som sitter i vetenskapliga rådet, tror jag, för Hjärnfonden, som behövde någon som kunde något om genetik. Så då flyttade jag över. Och då kan man ju undra, typ 1-diabetes och MS verkar inte så likt. Nej. Men det är faktiskt det, för att det är samma mekanismer. Bägge är autoimmuna, det är bara det att det är olika organ som angrips. Okay. Det är väldigt lika mekanismer. Ja. Så jag hade ändå nytta av det jag hade gjort. Vad är det mest fascinerande med att forska om MS? Ja, det är att försöka begripa, men det är det väl egentligen med nästan vilken sjukdom man än angriper. Att man blir ju så där fokuserad på, jag vill verkligen förstå hur det här går till. Det är väl väldigt fascinerande. Sen är jag väldigt lyckligt lottad, för här i Sverige har vi ett fantastiskt patientmaterial tack vare forskare som har jobbat under väldigt många år och samlat in det. Så att vi är ett unikt material med både genetik och information på hur sjukdomen ter sig, alltså hur utvecklingen är för patienterna via registret, och information om livstidsexponeringar. Och det är unikt, skulle jag säga. Är det så att ibland hör man om att Sverige har unika patientregister? Mm. Det använder vi också. Ja. Så det MS-registret är ju ett, men det finns ju också väldigt många register, populationsregister, förskrivningsregister, till exempel vilka mediciner som patienter har fått, som inte bara är mot MS utan som kan vara mot annat också. Så ett projekt som vi har i min grupp, som inte jag leder, är att titta på vilka interaktioner har patienter med sjukvården innan de blir sjuka med MS. Mm. Finns det ett sätt att förutsäga vilka som kommer att få MS, som troligen redan har det, men som inte vet om att de har det, så att vi kan ge behandling tidigare. Okej. Genom identifiering. Både väldigt tidig och behandling, och behandling för människor som har haft långt framskriden MS. Mm. Otroligt spännande och viktigt. Tack.